svensk mästare och fyra gånger nordisk mästare i tyngdlyftning. 1981 sadlade han om till bodybuilding och vann sedan både svenska och nordiska mästerskapen. Han har inte stått på scen sedan 1990, men nu är han tillbaka i Return of the Legends. Välkomna den 56 år unge legenden från Helsingborg, Stefan Jonsson! King!